Fortsättning på det här med system av olikheter är någonting som heter linjär optimering. För där kommer vi fortsätta med det där med olikheter. Och linjär optimering, det är att man ska finna oftast det största, men ibland det minsta värdet av någonting. Till exempel hur stor ett företags vinst blir som störst. Hur man kan maximera den. Så det här är synnerligen intressant för ekonomer. Vi har en speciell arbetsgång som vi ska följa här. Som jag ska visa längre fram, mer utförligt. Så för det första ska man definiera variablerna x och y, vad det kan vara för någonting. Ska förklara sen. Sen ska vi ha en målfunktion z som man ska använda x och y för att komma fram till. Visar mer sen som sagt. Sen ska man uttrycka begränsningar som finns. Ofta så ska det vara att det ska vara större än 0 eller något sånt där. Någonting. Och så ska vi markera det där i ett koordinatsystem. Och där har vi Desmos som vi kan ta hjälp av. Vi ska optimera värdet på z, det vill säga det största möjliga till exempel inom det här området. Och det kommer ligga i någon av hörnpunkterna. Ja, nu är det grekiska för er så länge, men vi kör på. Så vi har ett exempel här, att det är ett leksaksföretag som tillverkar två typer av leksaksbilar, brandbilar och sportbilar. Så för det första ska vi definiera variablerna x och y, och då säger jag att ja, men x det är antalet tillverkade brandbilar och y är antalet sportbilar. Så då har vi bestämt vad x och y står för. Nästa så ska vi definiera en målfunktion z. Och z då det är företagets vinst per vecka till exempel kan det vara. Det kan vara per år eller någonting annat också. Och vinsten för varje tillverkad bil, då får vi veta att ja, man tjänar 3 kronor per varje brandbil och 2 kronor för varje sportbil. För det kan ju vara så att tillverkningskostnader och annat gör att man tjänar olika på dem. Så då får vi alltså att vinsten blir ju 3 kronor per bil gånger antalet tillverkade brandbilar plus 2 kronor per bil gånger antalet sportbilar. Sen ska vi uttrycka begränsningar som finns. Och i det här fallet då är det så det är tillverkningstid och monteringstid. Det är två moment i processen när man ska tillverka som ja, det kan inte ta hur lång tid som helst. Man har inte mycket tid på sig som helst under den här veckan. Så då vet vi att både brandbilar och sportbilar, det tar en timme att tillverka en sån. Sen brandbilen monteras på 2 timmar och sportbilen på 1 timme, så sportbilen är lite lättare att montera. Och så har vi någon slags maximal tillverkningstid på den här veckan. Det är visst många arbetare som kan jobba visst mycket. Så nu har vi 5000 timmar per vecka. Det betyder alltså att x plus y, alltså antalet brandbilar plus antalet sportbilar, så många man tillverkar varje, det ska bli max 5000. För vi hade ju 5000 timmar i tillverkningstid. Då kan vi flytta om det här om vi vill. Om vi vill ha det på y lika med kx plus m form. Det spelar egentligen ingen roll. Det beror på hur man, ja, man ska känna igen det. Monteringstiden så hade vi 6000 timmar max på den där veckan. Och där hade vi, det tog 2 timmar för varje brandbil. Så 2x plus 1 timme för varje sportbil. Ett y. Ska vara mindre eller lika med 6000. Kan skriva om det om vi vill. Då får vi ett system av olikheter. Vi kan börja med de här nere. X ska vara större eller lika med 0. Det vill säga vi måste ju tillverka några bilar. Det kan inte vara minus i alla fall. Och samma sak med y. Med sportbilar, vi måste ju tillverka några. Så det kan inte vara mindre än 0 någon av dem där. Och sen hade vi det där att x plus y ska vara mindre än 5000. Mindre eller lika med. 2x plus y ska vara mindre eller lika med 6000. Så då har vi systemet som vi ska rita in. Då ritar vi in det. Vi skriver in i Desmos alla. Och så får vi till någonting. X ska vara större än 0. Det betyder att vi ligger här borta. Y ska vara större än 0. Vi ligger uppåt. Och sen har vi 2 stycken. Nu får vi ett område här. Där vi vet att där innanför måste vi hålla oss. Så det där är våran zon.
där vi kan befinna oss. Desmo som sagt jättebra verktyg här. Sen ska vi optimera värdet på Z. Och då var det så att Z det var lika med 3x därför att man tjänar 3 kronor på varje brandbil och 2 kronor för varje sportbil. Så Z är lika med 3x plus 2y. Om man kollar här nu så kommer det största värdet, nu är det inte det minsta utan vi vill ju tjäna så mycket pengar som möjligt. Det kommer ligga i någon av hörnpunkterna. Den, den eller den. Teoretiskt kan det ligga även här. Men i praktiken så kommer du inte att göra det. Utan det är någon av de här tre. Ja, men då testar vi punkt 1. Vad blir Z i punkt 1? Det blir 3 gånger. Vad är x-koordinaten i punkt 1? Jo, den är 0. 3 gånger 0 plus 2 gånger. Och y-koordinaten är 5000. 0 plus 2 gånger 5000 är 10 000. Så 10 000 kronor får vi. Där tjänar vi där. Vad blir Z i tvåan då? 3 gånger x-koordinaten. Och x-koordinaten här är 1000. Plus 2 gånger y-koordinaten som är 4000. Vi har alltså 3000 plus 8000. Det är 11000. Och tredje punkten får vi Z lika med 3 gånger x-koordinat 3000 plus 2 gånger y-koordinaten är 0 där. 3 gånger 3000 är 9000 och det där blir 0. Och som sagt, teoretiskt så kan vi sätta en 4 där också. Och så räkna ut, vad blir det i punkt 4? 3 gånger x-koordinaten är 0. Plus 2 gånger y-koordinaten är 0. 0. Som sagt, den är egentligen bara i teorin. Så då jämför vi de här tre olika. 10 000, 11 000, 9 000. Så det är det som gäller. Då vet vi att vi ska tillverka 1000 brandbilar. Vi ska tillverka 4000 sportbilar. Då får vi så stor vinst som möjligt.